Vi är samlats här idag för vi ska namnge den nya räddningsbåten i Gunnar Larsson-klassen, den 65:e som är byggd. Christian som har byggt den är här och hälsar på också. Kommer från varvet i Hunnebo strand. Det här sjönskapet har byggt sina båtar de sista 20 åren i alla fall. Tack vare en donation via testamente från en äldre dam som bodde i Uddevalla har vi fått chansen att bygga den här räddningsbåten då, som Therese alldeles strax ska namnge till det namn som ni kommer att jobba under när ni genomför er tjänst i Sjöräddningssällskapets regi här omkring då. Och det som också skiljer traditionsmässigt mot exempelvis handelssjöfarten när vi namnger båtar, det är att vi använder oss inte av champagneflaskor och så och slår mot skrovet, utan vi använder istället blommor och har gjort så sedan lång och överskådlig tid tillbaks. Och det fungerar lika bra. Och det linjerar ju lite mer med den humanistiska ådran som vi jobbar med då. Så känner du dig redo, Therese? Du har ju fått den stora äran av att vara gudmor till räddningsbåten. Det är bra. Ja, nej, men jag har ju fått den stora äran att få namnge den här fantastiska båten. Och ditt namn ska vara Anita Karlsson. Och må lycka och välgång följa dig och din besättning i Sjöräddningssällskapets humanitära tjänst. Det är så reflekterat, vi har nog bara tänkt att ja, nej, men det har nog varit.